blåste upp en lapp på femte våningen. Det var en kölapp från polisen. Den hade flugit över taket från andra sidan gatan för att landa på ditt knä. Sen promenerar vi över Västerbron och diskuterar vilken Mumin vi var. Kände på en trätopp, landade på Rio, pratade om killar, ahaha. Den sjunde dagen är en dag av törst. Den sjunde dagen är en dag av törst. Den sjunde dagen är en dag av törst. Dagen är en dag av törst. Måndag, måndag väntar. Du beställer två glas till. Så googlar vi Jerusalem-syndromet. Orange himmel över söder om söder. Ute serveringen. Måste gå hem. Sen promenerar vi över Västerbron och tog fram en penna och en servett. Skrev åtta ord att minnas, som en helg att glömma. Se hur pappret svär.